Eftersom den andra videon när vi snackade på Märta, Mark Linde och Hedda och Milton på Hilton på Zipu. Gick så bra. Eller dåligt, fast den blev... Ni tyckte om det. Så nu ska vi åka här och knäcka på Vilma. Ja, vi börjar med Vilma. Vi åker runt i stan och bara plingar på sådana vi vet. På i orten eller? Orten? Citronen. Tänk om han ska kolla på den här videon. Jag vågar inte komma till om han bor i Citronen. Du, jag tycker vi ska censurera när vi säger... Vi säger hans namn, okej? Okay? Okej. Okay. Annars kommer han bli lite lack och bara köra på sig. Döda oss. Men i alla fall... Jag måste bara meddela fuck våran klass. Ja, så himla dumma. Olle, Hedda, Matilda, alla. Okej, okay, guys. We are here. Det där kommer att fatta. Syster. Är det? Driver du? Vi tar det här senare. Okej, okay, Emil. Nu är vi här igen. Nu ska vi in här. Ja, ring Vilma. Fråga om hon är från. Ja. Du får fråga. Är du ensam hemma? Ja. Okej. Är du säker? Är du säker på det? Ja, är ni utanför? Nej. Nej. Vad tror du skulle vara det? Det är ingen bil hemma i alla fall. Ha? Det är ingen bil hemma i alla fall. Nej, men det... Är det någon annan? Är det någon annan? Är det ingen i köket? Nej. Är du säker? Är du säker på att inte sitter hon i vardagsrummet då? Ja, på övervåningen då? Nej, där är det inte. Jo, nej. Så ingen är hemma? Är din lilla syster hemma? Nej, hon är i skolan. A few moments later. Day 2. Day 3. Day 4. Det ser ju så jävla mycket. Jag sa att jag inte skulle gå fram. Vilken fin mobil. Det är inte det. Det här är ingen ny. Kolla här. Det var så här, vi skulle knacka på oss massor kompisar, men vi kom på att vi har inte så många. Nej. Så vi hamnade hos Vilma här. Vilma Krant, ska vi ha hennes Instagram? Ja, right here. Där. I trädet här. Ja, det var väldigt lite följare ändå. Ja. Gå in i följarna så hon blir lite känd. Alltså. Ja. Nu är det pest eller kolera istället. Ja. Vi skiter där. Okej, nu kör vi om. Okej, hade du helst slickat på en lyxstolpe? Det har jag gjort. Fruktansvärt kall och blås i vintern. Eller använda långkalsonger varje dag en hel sommar. Jag hade slickat på stolpen. Ja, man. Det är bara en och så har man kokat vatten. Okej, hade du helst 10 meter långa armar eller 5 meter långa ben? 5 meter långa ben. Ja. Fattar du? Då har man som Oliver. Då kör man, tänk att köra basket liksom och huka sig och dunka. Hade ni helst fått 750 000 eller slått varandra riktigt hårt i ansiktet och få 1 miljon? Jag tror inte så. Nej, jag är inte. Ta ju allt vad ni håller. Jag slåss inte. Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying. Jag tar 700 000. Jag vill inte slå, jag vill inte bli slagen. Jag vill slå och få pengar. Men jag kommer slå dig lika hårt. Okej. Okay. Det är lyx, liksom. Vad var Victor? Kom, Victor. Jag får inte plats. Skojar du? Nej, det är klart du får plats. Okej, jag kommer då. Kom, kan du hålla min telefon? Jag kommer. Vi ska inte åka långt, kan du va? Nej. Bara några kilometer. Några kilometer. Hej då. Kör nu då. Ha det så bra med jobb. Ha det så bra. Då kommer vi svara mig. Det här går jättebra, vet du. Borde man inte, om man rör på sig, kan man inte här då, rör så bakåt. Egentligen. Vad ska hon vara kvar då? Ja. Hon är så pass med oss. Umgås. Bjud på lite. Ja, vad heter du då? Alicia.